Nu är det dags. Avsnittet ni alla har väntat på. Vi kommer att presentera vinnaren i förra avsnittets tävling. För att vara med och tävla så ska du leta upp hur många kartonger det finns i avsnittet och kommentera nedan. Vi kommer dra tre vinnare. Där man kunde vinna fyra lådor Core Protein Bar 2.0. Men först så ska vi kolla på hur deltagarna haft det hemma. De har ju antagligen tränat en hel del, hoppningsvis. Så det kommer nu. Pass på gymmet allihopa. Själv har jag kört ryggpass. Det är helt slut nu. Vad tufft idag. Så en jävla träningsverk efter gårdagens pass. Men det var kul. Det är många eller flera idag som tränar från nyårslöftet. Så det var... Inte, det är kul att inte alltid vara själv här när man tränar, som jag ofta säger på morgonen. Kom igen, Elena! Kör! Kom igen, Elena! Bra! Och kom igen, Niklas! Det är bra, kämpa! Och Peter, vad gör du? Jag kämpar. Jävla kämpande på Peter! Men det känns bra. Så nu ska jag hem och käka lite och ta kväll. Ut och gå, såklart då. Det får man inte glömma. Jag har precis avslutat ryggpass, nej, benpass. Jävligt tungt. Jag ser med glasögonen rykta. Jag ramlar av. Nu ska vi gå och käka lunch. Och sen ska vi fortsätta jobba. Jag har inte blivit så jättebra med promenaderna den här veckan faktiskt. Jag ska gå nu i helgen så det blir väl 5 promenader ändå. Men det har varit snöigt och det har varit kallt och det har inte varit liksom... Jag har inte haft motivationen till att gå ut. Jag känner att det har tagit emot vissa kvällar. Men jag tänker om man kommer ut på dagen när det är ljust och... När idag kommer min stora tjej hem så vill man inte... missa tid med henne, så då vill man ju bara mysa, ha lite fredagsmys och det kanske inte blir en promenad idag heller. Men det blir träning i alla fall. Det blir träning på lunchen. Går det bra eller? Ja, tycker jag. Härligt. Känns det bra att lunchtjäna? Du som var så neggo till det. Ja, jag bara blev lite hungrig. Ja, det är snart mat. Det är efter sen. Han måste få svett och äckligt på kontoret. Det är då jag kommer att bli klar. Nu kommer Niklas. Din favoritlåt. Sista gången vi kommer träna. Jättekul att reta sig. Så, fredag idag. Sista passet för veckan. Cardiopass. Vi kör lunchträning. Vi som är här idag. Så Caroline är här och håller mig i sällskap idag. Och Peja är här också. Så vi kör väl igång. Så man får äta snart. Med Niklas. Är han där? Har en kettlebellsving nu. Och med Pia. Där är hon. Hon promenerar istället för vilar mellan sätten. Men då får man upp steg. Så det kanske också ska börja med. Så att jag kanske inte behöver gå en timme om dagen varje dag. Jag tyckte jag skulle cykla på assaultbiken. Han kunde få fläkt när han gjorde kettlebell swing. Hur känns det nu, Niklas? Jo då. Cardiopass. Men det såg bra ut. Något annat att säga? Nej. Nu är det lördag morgon. Och vi... Det är yoga games idag. Så vi sitter hemma, jag och Ebba. Och våra fina provisoriska hållare, en liten kartong. Så ska vi köra igång yoga games nu. Så första yogapasset börjar om en minut. Det blir coolt.
tar vi en liten lördagspromenad. Vi yogar på morgonen. Nu ute och är vi skridskobanan. Ebba åker lite skridskor. Hon försvann, hon är redan där ute. Vi har en kall hund som inte vill gå ner. Elsa ska ut på isen också. Jag har precis kommit hem från mitt styrkepass. Jag körde överkropp idag och känner mig faktiskt starkare i nästan alla övningar. Så det är riktigt kul. Främst i bänkpress och i dipsen så orkar jag betydligt mycket mer och kan liksom höja vikterna lite. Men nu är jag jäkligt hungrig så att jag ska få i mig lite mat och imorgon är det vilodag. Klar med torsdagens pass. Ja, det gick bra. Jag hade hyfsat mycket energi idag. Men de här 12 minuterna cardio i slutet här, alltså det tar koll på mig. Men annars ett bra pass. Imorgon är det cardio igen. Ja. Då var det en ny vecka. Och jag är precis klar med första träningspasset. Det var ben på schemat. Det gick bra. Jag kände mig lite trött i början. Jag åkte hem efter jobbet och la mig en sväng i soffan. Och det var ganska svårt att ta sig därifrån. Men jag lyckades ta mig till gymmet ändå. Så att nu känns det bra. Jag känner mig ganska stark idag. Så att jag hade ett bra pass. Boom! Vilka dunderkollegor jag har. Riktiga kämpainsatser gör de. Sjukt imponerad över vilket engagemang de visar. Nu ska vi presentera vinnarna i tävlingen av 4 lådor Core Protein Bar. Det är Andrew, One Official Gamer och Jolfi. Rätt svar var 13 stycken lådor hade vi gömt in i avsnittet. Det var en som var lite svår i början där kan jag säga. Jag fick räkna om några gånger själv. Det var det för denna veckans avsnitt. I nästa vecka så kommer Thomas komma på besök till oss. Han kommer hålla träning och snack med Linnea och Niklas. Men han kommer också hålla träning för oss andra på kontoret. Det blir kul. Det var det för denna vecka. Glöm inte att likea, kommentera, prenumerera och klicka i klockan ner i hörnet. Vad det nu är där. Så ses vi nästa vecka. Tack och hej.